På regeringens hemsida skriver han: jag vill göra livet lite lättare att leva för människor genom att skapa bra förutsättningar för hälsa och gemenskap. Han är politiskt högst ansvarig för många av de här frågorna som vi diskuterar här idag. Socialminister Jakob Forssmed, välkommen! Hej! Hej! Du, ja, det där, hur är det med det där? Vad är viktigast, hälsa eller gemenskap? Gemenskap är ju en grundläggande sak för människor. Ja. Att finnas i relation till andra. Det är väldigt svårt att vara människa själv, på egen hand. Mm. Man behöver en omgivning, det är en förutsättning för hälsa. Ja. Men hälsa utan hälsa, du vet vad man brukar säga, den friska har många önskningar, den sjuka har bara en. Mm. Ja, så att, det var ett svar på frågan som inte riktigt var det ena eller det andra. Inte både och då. Ja. Vill du prata om politikersvar? Vill du prata om hur svårt det är att vara människa eller någonting annat? Vill du prata om hur svårt det är att vara människa eller någonting annat? Ja, och om hur vi gör livet lite lättare att vara människa. Mm. Varsågod. Tusen tack. Först vill jag också tacka för inbjudan att komma hit. Det här, jag är liksom, när man läser om vad ni har gjort här på förmiddagen så känner man att jag hade velat vara här nu på förmiddagen. Några nickar och säger du borde varit här i förmiddagen. För själva konceptet är ju så fantastiskt att föra forskning närmare till profession, till praktik, till brukare. Och liksom att låta det här korsbefrukta varandra på det sätt som jag vet att ni håller på med här idag. Och vad ska vi ha forskning till om inte att göra samhället och världen bättre på olika sätt? Och det är ju så angeläget tycker jag. Och det är så glädjande att se er också, som jag vet är engagerade i den här uppgiften att göra det här samhället lite bättre, bygga ett starkare, mer hållbart samhälle. Och det behövs. För Sverige står inför väldigt många komplexa utmaningar där vi verkligen behöver mer kunskap, mer forskning, men också veta hur vi når resultat. Och det behövs när ojämlikheten i hälsa ökar, när den ofrivilliga ensamheten växer, för att anknyta till de här sakerna, hälsa och gemenskap. Och för att vi ska kunna stävja den negativa utvecklingen och få till stånd lösningar som fungerar och som är mer anpassade, så är utbytet mellan forskning, mellan politik, mellan verksamheter viktigt. Våra välfärdsverksamheter, ja, de är beroende av en gedigen kunskapsbas och ett kontinuerligt utvecklings- och uppföljningsarbete. Och här spelar ju forskningen inom välfärdsområdet en avgörande roll. Ibland, bizarrt nog i vårt samhälle, så hamnar den där lite i skymundan av liksom teknisk naturvetenskaplig forskning. Men det är ju så oändligt viktigt i de här komplexa frågorna som handlar om välfärd att vi har den bästa möjliga kunskapen till vårt förfogande. Och idag hörde vi ju på radion om Fortes nya satsningar för att vi ska veta mer om hur man kan komma tillbaka i arbete när man har drabbats av stress. Och det är väl, vad kan vara viktigare i vårt samhälle än den typen av forskning och omsätta det i praktiken? Forskningsresultat av hög kvalitet i en svensk kontext, det är särskilt viktigt skulle jag säga inom välfärdsområdet. Och därför har regeringen också finansierat mer riktade satsningar just för att möta olika samhällsutmaningar. Och det är ett viktigt komplement i forskningsfinansieringslandskapet som sådant. Till hösten kommer, som många av er vet, en ny forskningsproposition som banar väg för forskningspolitiken framåt. Vi bara nämna något om några av de processer som vi jobbar med på Socialdepartementet för att bygga ett starkare samhälle. Där handlar det inte minst om att ge varje barn en bra start i livet. Det är en förutsättning för att minska ojämlikheten i hälsa och att minska hälsoklyftorna som vi tyvärr ser istället växa. Barn- och ungdomshälsovården behöver bli mer sammanhållen och genomföra fler förebyggande och hälsofrämjande insatser. Det här har man ju talat om länge, men nu gör vi också någonting för att skapa den här sammanhållna strukturen genom ett hälsoprogram för unga som ska följa unga människor upp till de är 20 år med olika typer av insatser längs vägen.
Vi har också gett Socialstyrelsen i uppdrag att stödja barnhälsovårdens arbete genom utökade hembesöksprogram, inte minst i områden där dessa ger särskilt goda resultat. Och en viktig del i arbetet för ökad hälsa bland barn och unga, det är samverkan mellan centrala aktörer som mödrahälsovård, barnhälsovård, förskola, skola, elevhälsa, ungdomsmottagningar, vård- och hälsocentraler, tandvård och socialtjänst. Och där när man hör den raddan så att säga, då förstår man att samverkan och en struktur för att få det här att fungera, det är väldigt angeläget. Föräldrar, föräldransvaret, det är grundläggande för att kunna bygga stabila, trygga, goda uppväxtvillkor. Men föräldrar behöver också bra och evidensbaserat stöd för att kunna göra detta på bästa sätt. Och därför har vi stärkt kommunerna och regionernas möjligheter till föräldraskapsstödjande insatser. Att Sverige har stora utmaningar med kriminalitet och otrygghet, det tror jag inte har gått någon förbi. Allt fler och yngre personer dras in i de kriminella nätverken. Jag vill att barn och unga får rätt förutsättningar att kunna leva ett bra liv, ett gott liv, ett hälsosamt liv utan kriminalitet. Och därför arbetar vi bland annat med en strategi för sociala brottsförebyggande åtgärder. Vi har inrättat en delegation inom socialtjänstens område för att förhindra att barn och unga dras in i kriminalitet. Och min uppfattning är också att civilsamhället spelar en viktig roll i att kunna erbjuda en meningsfull fritid, mer gemenskap. Idrott till exempel med närvarande vuxna, det är en skyddsfaktor på många sätt. Att vi skapar kraftfält runt barnen som erbjuder trygghet, gemenskap, tydliga ramar om så krävs kring varje barn i Sverige så att de inte dras in i andra gemenskaper. Det är avgörande tror jag för att vi ska lyckas. Vi har beslutat om att införa ett fritidskort för barn och unga. En viktig reform för att ge barn och unga en aktiv och meningsfull fritid i gemenskap med andra. Och att de ska få ökad tillgång till idrott, friluftsliv, föreningsliv, kulturverksamhet. Och att det inte ska spela någon roll vilka ekonomiska förutsättningar man har för möjligheten att kunna delta. Och vi satsar extra medel på idrott i utsatta områden där föreningslivet är lite svagare för de som ännu inte hittat in i idrottens gemenskap. Sist, men absolut inte minst, vill jag bara nämna några ord om vårt arbete med att minska den psykiska ohälsan. Det finns beräkningar som säger att den psykiska ohälsan kostar samhället ungefär 32 miljarder kronor per år. Och andelen i befolkningen som upplever olika psykiska besvär, i synnerhet unga människor, den har ökat under en längre period. Vi vet att psykisk hälsa är en skyddande faktor för barn och unga. För mår man dåligt, känner man sig ensam, har man inte det stöd man behöver, ja då blir förutsättningarna också sämre för att klara skolan. Och vad innebär det? Jo, det innebär naturligtvis ett stort ok som man får ha med sig på många sätt om man misslyckas i skolan. Under 2023 så har vi också satsat rekordmycket på att öka tillgängligheten till barn- och ungdomspsykiatrin. Men det kommer ju inte hjälpa. Ibland kan man få för sig att barn- och ungdomspsykiatrin, det har gjort enorma neddragningar för det är så långa köer. Men sanningen är ju att aldrig någonsin har vi haft så stor kapacitet i barn- och ungdomspsykiatrin. Men inflödet av barn och unga ökar långt snabbare. Så här måste vi jobba bredare. Vi måste jobba tillsammans. Vi måste se till att mobilisera hela samhället på ett bättre sätt. Och det är därför som vi också nu arbetar med en nationell strategi som ska involvera många myndigheter, kommuner och regioner, andra aktörer i att arbeta mer aktivt för psykisk hälsa och suicidprevention. Vi satsar också på att motverka den ofrivilliga ensamheten. Och då kan man fundera på, är det en politisk uppgift? Är inte det en uppgift bara för var och en? Men jag menar att de konsekvenser vi kan se av den ofrivilliga ensamheten med ökad smärta, högre blodtryck, starkare stressreaktioner, sämre immunförsvar, ökad risk för hjärt-kärlsjukdomar. Detta vet vi via forskningen att detta äger rum när en människa har färre relationer än man skulle önska och att det spelar roll. Och därför satsar vi också på att motverka detta. Den här konferensen är viktig. Den är viktig för Sverige.
Den är viktig för att vi behöver forskning, vi behöver kunskap så att vi kan göra rätt insatser för att komma åt de här problemen som tynger människors liv, som förstör sammanhang, som gör att människor inte lever de goda, friska och rika liv som vi önskar att alla skulle få chansen att göra. Så fortsätt med det ni gör. Sätt ljus på forskningens roll i byggandet av ett starkare samhälle. Fortsätt med att befrukta varandra, håller jag på att säga. Det behöver vi också, för vi behöver höja födslotalen. Men det kan ni också göra i andra sammanhang än just i detta sammanhang. Det är faktiskt väldigt viktigt. Vi vill inte bli som Sydkorea. Där har man det väldigt besvärligt på den här punkten. Så att de forskare som vet vad man ska göra åt detta, ni bör också besöka Sydkorea och informera dem om hur det här ska gå till. Ni fattar vad jag menar. Fortsätt med det här goda arbetet och så hörs vi senare i något annat sammanhang. Tack så mycket. Tack. Ja, får jag... Det här med födslotalen, är det någon fråga du driver hårt? Jag driver hårt. Ja, jag har tre barn själv. Men så här, det är ett bekymmer och jag funderar ganska mycket på vad är det som... Hur har vi skapat ett samhälle där man uppfattar att vi har färre barn? Vi har aldrig haft så låga födslotal som vi har just nu, om jag har förstått statistiken rätt. Mm. Man brottas med det här i hela västvärlden. Är det så att förr så att säga så valde man att ha fler barn i hopp om att de skulle få det bättre? Men nu är vi kanske i en situation där vi känner att vi måste veta att barnen får det väldigt bra i framtiden för att vi ska så att säga, våga sätta barn till världen. Mm. Har vi varit för noggranna när det gäller att, så att säga, allt måste vara i ordning? Har vi skickat sådana signaler? Du måste ha fast jobb, du måste ha bostad, du måste kunna försörja för att det här ska vara möjligt. Alltså, vi måste fundera på vilka attityder har vi skapat kring barnafödande, kring familjeliv, möjligheten att kombinera arbetsliv och familjeliv. Jag tycker det är lite outrätt. Mm. Så det är en forskningsuppgift. Ja, det är en forskningsuppgift. Du, hur är det med Forters andra frågor då än just befolkningstillväxt? Kanske ni inte håller på med så mycket på Forter, men det är viktiga frågor för dig. Men är det för regeringen som helhet? Jag tänker, blir det mycket pengar i höstbudgeten menar jag? Till forskning? Ja, till Forte. Till Forte. Jag kan naturligtvis inte svara på det, men min uppfattning är att Forte gör ett utomordentligt bra arbete och att den finansiering som man ger av viktig forskning är viktig för Sverige. Mm. Du, en fråga till bara, eller kanske två. Du var inte här i förmiddags, då pratade vi mycket om det här med långsiktighet och att det kan vara svårt att bedriva preventivt arbete därför att det man satsar, det syns liksom inte i den egna verksamheten kanske utan långt senare. Det finns inte incitament, kanske av den anledningen och andra, att satsa preventivt. Hur ska man öka incitamenten att arbeta preventivt? Jag delar helt analysen. Vi gör några saker som åtminstone jag tror kan göra viss skillnad. Det ena är att vi har tillsatt en utredning nu om bättre hälsoekonomiska analyser av förebyggande insatser som Agneta Karlsson sitter och arbetar med. Syftet med det är ju att man ska kunna se tydligare vad får man för så att säga, satsade medel i förebyggande insatser och att det ska så att säga, också, hoppas jag, ska kunna bli en del av också ett liksom mer samhällsekonomiskt ramverk i hur man ser på detta. Mm. Det behöver utvecklas och det gör vi nu med den här utredningen. Det andra är att vi också försöker skapa en mer robust modell för det som kallas för sociala utfallskontrakt, som ju är ett sätt att kunna finansiera saker som man tror kommer ge resultat längre fram, mobilisera resurser för det nu och sen att den som investerar då i det här kan få tillbaka sina medel med ränta när det här, så att säga, den här investeringen har gett resultat i framtiden. Mm. Och då gäller det att man skapar bra och robusta modeller för detta. För det är för kortsiktigt idag, vi lägger för lite resurser på förebyggande och främjande arbete. Mm. Finns det något anledning? För det är kortsiktigt. Många var inne på det här att det är 4 år som ni sitter nu, sen kanske blir skifte. Alltså mandatperioderna är korta. Skulle man kunna tänka sig blocköverskridande överenskommelser kring sådana här frågor? Det bästa vore naturligtvis om nuvarande regering bara fick fortsätta. Men det har vi inga garantier för. Det kan man naturligtvis tänka sig.
Samtidigt så det finns allt, jag tror ibland så finns det en övertro på det med blocköverskridande lösningar. Det är viktigt i vissa fall. Jag hoppas att vi ska få en bred uppslutning kring strategin för psykisk hälsa till exempel. Jag har haft bjudit in alla riksdagspartier för att vi just ska kunna ha det. Men det är också bra med en politisk dynamik. Att det kommer in nya med ny energi, med nya ambitioner. Men det blir inte långsiktigt då på kanske rätt sätt. Nej. Och budgetbesluten är dessutom ettåriga. Så att den problematiken kommer man inte ifrån så länge riksdagen äger budgetmakten och makten över hur skattemedel ska finansieras. Och det är ju i grunden en bra ordning som vi har, att vi så att säga har demokratiskt fattade, att vi har våra representanter som bestämmer. Mm. Sista frågan. Ett av dina ansvarsområden är idrott. Du ska delta i veteran-VM i sommar. Stämmer det? Ja. Ja, är det politiskt? Det var lättare att säga ja, så att säga. Du var tveksam. Nej, jag ska vara med där. Ja. Mm, är det en politisk handling eller en personlig? Både och. Mm. Dels så tycker jag det är roligt att själv få utmana sig och springa testa en gren som jag aldrig har provat på innan. Springa lite kortare och mer brutalt. Men jag tycker också att det finns en poäng i att vi borde ha ett föreningsidrottande som sträcker sig längre i livet. Idag så är det många som idrottar fram till man är 11-12 i föreningar och sen så avtar det där och försvinner och sen har man inte föreningsidrott på samma sätt. Och jag tycker att det finns mycket att hämta i den modellen och gemenskapen också för sådana som är i medelåldern och äldre. Så då blir du en liten förebild där. Du, svenska rekordet är 3:32. Almgren. Han springer på Stockholms stadion ikväll. Han ska försöka ta OS-kvalgränsen på 5000 meter. Precis. Det är gratis inträde. Loppet är klockan 21. Det kommer ta ungefär 13 minuter. Så att jag hoppas att vi ses där och hejar fram honom så att han klarar OS-kvalgränsen på 5000. Ja. Lycka till med det då i sommar och lycka till med att föra en bra politik på det här området. Tusen tack. Mm, tack så. Ja, vi ska fokusera nu mer på barn och ungas uppväxtvillkor. Många som tur är har det ju bra, men många har det inte. Det finns många som inte har möjlighet till en så bra uppväxt som de borde ha. Så vad behövs då för att skapa bättre uppväxt, en jämlikare uppväxt? Vilken roll spelar familj, skola och sociala sammanhang? Och vilka goda exempel finns det? Det här ska vi prata om nu. Och också förstås, eftersom vi är här nu och pratar om forskning, vilken forskning som behövs och hur den kan göra mest nytta. Vi har en rejäl panel på 5 personer, men vi ska börja med 2 anföranden, 1 i taget. Och den första vi ska få träffa är Anna Sarkadi. Välkommen. Hej. Anna, professor socialmedicin Uppsala universitet och ledare för Child Health and Parenting. Det är en forskningsgrupp med fokus på barns, ungdomars och föräldrars mentala hälsa och välbefinnande. Mm. Du pratar nu bland annat om vikten och utmaningarna med tidiga resurser, bara ungas uppväxtvillkor ur ditt perspektiv. Precis, varsågod. Tack så mycket. Och jag ska också avslöja att jag är ledningsläkare på Region Uppsalas centrala barnhälsovårdsenhet, så att ni är medvetna om båda mina hattar eftersom båda spelar in i det här. Jag tänkte anta dagens utmaning, kan jag säga. Men genom att titta på vad är det egentligen för stora frågor som vi möter både när jag pratar med mina forskarkollegor och när jag pratar med mina barnhälsovårdskollegor och som ni alla känner till från samhällsdebatten. Men det är ju 6 stycken utmaningar och jag tänker att det finns ändå svar på flera av dem. Den första utmaningen är det här med organisatoriska förutsättningar. Ni vet, det här är samverkan, allas ansvar, ingens ansvar. Ingen styrs på det, ingen egentligen betalas för det, men det är helt nödvändigt. Men allt för ofta saknar vi organisatoriska förutsättningar för att driva det på ett bra och klokt sätt. Det finns hopp. Den andra saken, alltså det har ju fungerat väldigt, väldigt väl i Sverige så länge det var ett homogent samhälle, att ge alla samma sak. Det kändes rättvist, det var bra, det skapade en stor solidaritet för våra välfärdssystem. Det är bara det att ger vi alla exakt samma sak så kommer det, så som det ser ut idag, leda till orättvisor. Och därför så måste vi bli mycket, mycket bättre på att faktiskt ge insatser i proportion till behov. Och tyvärr är många av våra välfärdsinsatser inte riktigt
redo för det eller har inga bra sätt att jobba med det. Sen har det väl inte undgått någon att vi har tillitsproblematik och tillit till samhällsinsatser, och det är inte för intet att främmande makt satsar på den här typen av kampanjer, därför att tillit till varandra är otroligt viktigt för sammanhållningen i ett samhälle, men faktiskt är det också en väldigt viktig bestämningsfaktor för den individuella hälsan, precis som att inte vara ensam, att känna tillit till andra är viktigt. Sen det här med evidens, det har vi ju liksom berört några gånger. Att arbeta evidensbaserat är fortfarande inte självklart, och det borde vara det. Så att jag ska prata lite om det. Vi ska prata lite pappor, för att engagerade fäder är oerhört viktiga för sina barns emotionella, sociala och akademiska utveckling. Och det är fortfarande min absolut bäst citerade studie, fast den är mer än 10 år gammal. Därför att tydligen var det en nyhet för världen och för forskningsvärlden också att engagerade pappor är viktiga för sina barn. Ja, ja. Men ännu är vi inte riktigt fullt så bra att nå alla pappor faktiskt. Och det här med att investera i tidiga insatser, alltså folk har ju kammat hem Nobelpris för att visa att det här är effektivt. Så att vi måste hitta sätt där vi faktiskt investerar våra pengar där de ger bäst avkastning för allas skull. Okej. Så nu tänkte jag ta mig an de här 6 utmaningarna i tur och ordning och titta på vad vi kan göra. Och jag vill att ni ska veta att det här sambandet mellan alltså det här tillitsbristen, det är liksom inget isolerat fenomen. Det finns ett starkt samband mellan vaccintäckning och valdeltagande, för det är samma fenomen. Och hur kommer vi åt det? Jo, vi behöver bygga tillit. Vi behöver satsa på till exempel utökade hembesöksprogram. Mycket glädjande. Därför att vad är det som händer där? Jo, vi möts. Människor möts och man blir du med varandra och man lär känna varandra och man förstår vad olika uppdragen går ut på. Och våra studier visar att familjecentraler är mycket bättre rustade att börja implementera och leverera de här komplexa interventionerna, därför att där finns det de här organisatoriska förutsättningarna. När det gäller att arbeta evidensbaserat så är det så här med evidensläget. Man kan tänka sig en sån här klassisk fyrfältare. Det finns i den gröna, bästa fallet, evidens finns och används. Heja oss. Och sen finns den gula rutan som jag kommer att prata lite om, där det faktiskt finns evidens men det inte används. Och sen så finns det de här andra varianterna där det saknas evidens, där behövs mer forskning och där det faktiskt finns evidens att inte göra det, och det borde vi sluta göra igår. Men om vi tittar lite på den gula så är ju det här med föräldrastödsprogram. Alltså det finns ingenting som är mer effektivt mot utagerande beteendeproblem än föräldrastödsprogram. Och vi har hört flera presentationer idag som visar på att tidig utagerande beteendeproblem är en risk för kriminalitet och allehanda andra negativa utfall. Och då kan vi inte ha det så att en så liten andel av föräldrarna exponeras för de här föräldrastödsprogrammen som det faktiskt görs idag. Men goda nyheter, på familjecentraler så erbjuds det faktiskt fler evidensbaserade föräldrastödsinsatser. Och så trevligt att flera har nämnt, bland annat ministern själv men också Laura Hartman, om det här med ekonomin. För att det finns faktiskt ett beräkningsverktyg som vi utvecklat med våra hälsoekonomer och tillsammans med Skandia Idéer för livet, där det finns en massa förinmatade data. Man matar in sin kommun, man får direkt upp barnantalet och så får man säga vad man vill satsa på. Och alla insatser som finns med där är bara evidensbaserade och man får inte göra så här lyckokalkyler, utan det är begränsat hur stor andel av sin befolkning man kan anse. Och så längst ner i raden så får man upp hur många kronor man får tillbaks för sina investeringar och för alla olika sektorer, kommun, region, Försäkringskassan och så vidare. Så det här är ju ett första sätt att mata in, precis, ta kort. Det finns en webbutbildning och sen så tar man och kalkylerar och går till sin kommunchef och säger hej, vill du spara pengar? Jag vet ett sätt. Så hur då? Vad är svaret? Jo, men det är ju så här. Det är faktiskt fler familjecentraler är
svaret. Och fler familjecentraler och som också sträcker sig över längre tid än bara till 6 år. Därför att här finns organisatoriska förutsättningar. Här kan man ge mer i proportion till behov. Det sker tidigt, det är mer evidensbaserat och det når faktiskt fler vårdnadshavare. Problemet är att det är så skört därför att samverkan, allas ansvar, ingens ansvar. Så det är hela tiden enskilda kontrakt som behöver skrivas. Det är två regioner som har lyckats sätta det här i system som sa att så här kommer vi att jobba. Det är familjecentraler som gäller. Och när ledningen går in och gör det, då händer det grejer. Då har man familjecentraler. Så att vi måste se över hur vi kan skapa förutsättningar för att de får en stabilitet över tid. Och jag skulle vilja skicka med att jag vill inte att vi satsar på familjecentraler utifrån så här dagsaktuell politik, att vi inte vill ha kriminalitet. Och det hjälper mot allt det här. Och jag vet att ni besöker och det är viktigt. Och lokalpolitiken går också in i satsningar. Men jag skulle vilja att vi gör det för att vi vet att det fungerar. För att det finns ett vi, inte ett vi och dem. Och för att det här är långsiktigt. Och det enda raka att göra. Vi måste besöka, alltså de som inte kommer till, vi ska inte prata om svårnådda grupper. Det är vi som har i så fall svårigheter att förstå behoven. Utan när man frågar barnen vad det är som får dem att må bra, då ritar de en sån här graffitivägg som handlar om relationer. Så det, redan barnen vet det här. Och då måste vi fråga oss, hur skapar vi den här byn som behövs för fostrat barn? Och vilka mer ska vara med på familjecentral? Vi har till exempel projekt med budget- och skuldrådgivare. Fantastiskt bra. Och sist då, samskapa med dem. Som berörs. Därför att där är svaren. Hur ska vi prata om socialtjänsten så att folk inte blir rädda? Hur ska vi prata om ekonomi på BVC så att fler kan få hjälp med sin vardagsekonomi? Fantastiska samtal och ingen av våra Forte-projekt nu pågår utan att vi har en samskapande bit. Och så är det dessutom väldigt god mat och väldigt trevlig stämning och man vidgar sina vyer. Men framförallt så får man höra otroligt mycket klokt som man aldrig någonsin hade kunnat komma på själv, oavsett om man är professor eller överläkare eller vad man är. Tack. Tack så mycket. Du kort bara, jag blev så nyfiken där. Samskap, om man får reda på så mycket som man inte ens visste som professor, vad då för något? Ja, alltså sån kunskap som kommer från en levd erfarenhet. Mm. Alltså sånt som man själv har upplevt, som har varit med om, som finns i ens egen föreställningsvärld. Och jag kan aldrig veta hur det är att vara ensamkommande ungdom, flyktingbarn som kommer hit. Jag kan inte veta hur det känns att vara femåring och vara på BVC. Så därför har vi lärt oss att det finns ett uttryck som heter epistemisk orättvisa som handlar om vad det är för kunskap som vi värdesätter i samhället. Och det är liksom... Det är ganska vitt, det är ganska medelklass. Det är liksom vi som skapar kunskap. Och ska vi verkligen komma åt och försöka förstå folks livsvärda, då måste vi börja på ett systematiskt sätt värdesätta den kunskap och använda och bjuda in och se till att det kommer in på alla nivåer. Mm. Och så det där med mammor och pappor, är de verkligen lika viktiga? De har olika roller och du vet, barn har rätt till båda sina föräldrar. Och ja, man kompletterar varandra och det gäller även samkönade äktenskap. Man intar lite olika roller och forskning visar att både faktiskt betydelsefulla på olika sätt för barns hälsa och utveckling. Mm. Jag tänkte att jag bara skulle få ett rungande ja på det, men det blev en liten utveckling där. Ja, men det är ju lite, forskare måste motivera sitt svar utifrån. Tack så mycket. Tack. Ja, Anna kommer tillbaka sen. Hon ska få sällskap av flera personer här ute uppe på scenen. Men först ska vi säga välkommen till Jonas Vlachos. Hej! Hej! Ja, Jonas, du ska prata om skolval, skolpeng, resurser och underkända elever. Ja, det ska jag. Ja, det ska du göra. Som så många gånger förr, du har forskat otroligt mycket och länge i de här frågorna. Professor i nationalekonomi Stockholms universitet, forskare, utredare och också debattör i skolfrågor helt enkelt. Ja. Varsågod.
Tack så mycket. Jag ska då inte prata om några konkreta insatser för hur man kan hjälpa elever eller unga till ett bättre liv. Men jag ska prata lite om ramverket som finns runt de här eleverna. Och mer precis så ska jag prata om... Dels ska jag prata om skolval och skolpeng, och det hänger ihop med skolans resurser och hur dagens system slår mot olika elever. Och dels ska jag prata lite kort om en gammal käpphäst som handlar om hur vi underkänner elever och vad konsekvenserna av det blir. Men för det första så är det så att vi har ett system med skolval som är välkänt, och vi har också ett väldigt stort problem med skolsegregation. Problem, det finns olika åsikter om huruvida det är ett problem, men vi har helt enkelt ett väldigt kraftigt ökad skolsegregation i grundskolan. Samma sak gäller på gymnasiet också, men jag tänkte hålla mig till grundskolan här. Så den sociala segregationen har ökat kraftigt. Det beror i huvudsak på en ökad boendesegregation som också i sin tur delvis hänger ihop med den ökade invandringen, att grupper koncentreras till vissa bostadsområden. Men det är också så att skolvalet spelar en icke-trivial roll i det hela. Och i Sverige, det här är absolut inget unikt för Sverige, utan i alla samhällen, alla system där man har infört en högre grad av skolval, så har den sociala segregationen ökat, och Sverige är då inget undantag. Vad som eventuellt gör Sverige till ett undantag, det är att det framförallt manifesteras via skolvalet till fristående skolor. Det här spelar roll av flera skäl. Dels är det så att en socialt segregerad skola i sig kan skapa sociala problem, kan bidra till det. Det finns en hel studie kring det här som säger att kanske inte så att skolresultaten för eleverna som går på socialt segregerade skolor påverkar så mycket. Däremot deras livssituation i övrigt. Det kan påverka studieval, framtida studieval, yrkesval och även kriminalitet och liknande. Så segregationen spelar en roll. Det är också det att det tenderar att vara en självförstärkande process. Om skolor har relativt likartade så vad gäller elevunderlaget, så tenderar folk inte att se att det är så stora skillnader mellan dem. Ju större segregationen blir, desto viktigare blir upplevs det att välja en skola som då ser ut på ett visst sätt. Så det drar isär skolväsendet och gör att man kommer att helt enkelt upplevas som mer betydelsefullt att man så att säga hamnar på rätt skola. Det tänkte jag dock inte prata så väldigt mycket mer om, utan jag tänkte ta det här i förhållande till de resurser som finns. Och det behövs ju resurser för att göra alla typer av sociala insatser. Och vad skolval gör, och det är lite poängen med ett skolval, det är ju att populära skolor fyller sina platser. Det är så att vårt system, som många andra system, är så att söker du till en skola så får du en plats där, så länge den inte skolan är full. Och det innebär att populära skolor, de tenderar att fylla sina skolor till sista plats, medan det då finns vissa så kallade frånvalsskolor som då har svårighet att fylla sina platser. Det kan man säga ur ett marknadsekonomiskt perspektiv, liksom lite själva poängen. De populära ska stimuleras, och de får många elever, så stimuleras de. Medan de impopulära, de ska förhoppningsvis på något sätt rensas ut ur skolväsendet. Men så fungerar det inte, om inte möjligtvis väldigt långsamt. Problemet här då är att de här frånvalsskolorna tenderar att ha en hög andel socialt utsatta elever. Det är ingen slump vilka skolor som blir frånvalsskolor. För att se en bild på det här så kan jag säga att det är svårt att definiera vilka som är frånvalsskolor. Men de vita staplarna här, det är på x-axeln, på den horisontella axeln, så har vi ett mått på den skolornas sociala sammansättning enligt ett mått som kallas för SALSA. Och de vita staplarna, det är då fristående skolor i svenska skolväsendet, och de gråa staplarna är de kommunala skolorna. Det finns ett väldigt tydligt mönster här. Och det är naturligtvis så att det finns frånvals- och tillvalsskolor även i den kommunala sektorn, även om det är lite svårare att se vilka de exakt är. Det här hänger då ihop med vår skolfinansiering, som idag i huvudsak består av en skolpeng. Det vill säga att varje elev får en påse pengar. I vissa kommuner så är det 100% av ersättningen som följer eleven. I andra så kanske det är 70% som följer eleven när de byter skola. Och idén bakom det här är att i genomsnitt så tilldelar vi tilldelar varje skola den ersättning per elev som en genomsnittlig elev har i systemet i stort. Och i genomsnitt så blir det väl rätt så bra. Men
Skolverksamhet dras med väldigt stora fasta kostnader. Det är lokaler och en grundläggande bemanning. Och har du svårt att fylla dina platser så ligger du till vänster i den här figuren. Du tenderar då att röra dig liksom lite under med den. Du har svårt att fylla alla platser. Och det innebär att man blir kroniskt underfinansierad i förhållande till behoven. Den röda linjen avspeglar då behoven per elev och den blåa linjen helt enkelt finansieringen per elev. Om du däremot har lätt att fylla dina platser så är du så att säga kroniskt överfinansierad. Du beror helt enkelt på att genomsnittskostnaden är större än marginalkostnaden som vi nationalekonomer säger. Så det är de här skolorna som lyckas fylla sina platser varje år, de har då gör ett överskott i förhållande till behoven, ska jag säga. Sen kan det mycket väl komma eleverna till gagn, men det finns ett överskott i den här verksamheten och ett underskott i den andra. Okej. Då finns det ett annat problem här, att olika skolor har helt enkelt olika förutsättningar att optimera elevantalet. Och det beror bland annat på den här bilden som är elevantalet i grundskolan i diverse olika kommuner, stora som små. Det rör sig rätt rejält från topp till dal och det rör sig ganska snabbt. Och det här innebär ju då att en skola eller en kommun till exempel, kommunen har ansvar att erbjuda alla elever en skolplats. Det innebär att de måste ha platser till alla elever när vi är på toppen av en sån här våg. Och de kan inte bara välja att inte ta emot elever. Och sen så krymper elevantalet och med de fasta kostnaderna består till hög grad och sen kommer det vända upp igen och så här ser det ut. Och det är ganska dramatiska svängningar i Sverige och bara från förra året till i år så ändrades födelsetalen med ungefär 14% som Jakob Forssmed var inne på. Så det är ganska stora förändringar i Sverige. Vi pratar alltså, och där från topp till dag så pratar vi här om ungefär 25% med elever i grundskoleålder. Och det är ännu större om vi då tittar per stadie. Så det här gör att det är svårt att optimera den här verksamheten. De här vågorna i variation i elevunderlaget, det måste hanteras. Den kan inte planeras bort på något sätt genom att kommunen är smart eller liknande. Utan det är det man måste erbjuda plats. Och här har vi då diverse problem med dagens finansieringssystem i skolan. Det ena är då att fristående aktörer, de måste inte ta hänsyn till att elevantalet växer ibland, utan de kan välja att optimera även efter dåliga tider så att säga, det vill säga när elevantalet är litet. Men kommunen måste bygga ut sin verksamhet och därmed dra på sig fasta kostnader. Så var den bemärkelsen en finansieringsmodell som systematiskt missgynnar den kommunala sektorn. Det är också så att det här slår inte alls lika jämnt, det slår inte lika mellan olika kommunala skolor, utan de skolor som så att säga får ta residualen, de som får ta slacken i systemet, det är ju då frånvaroskolorna. De fylls på när vi har stora elevkullar och då är det där som eleverna försvinner när vi har färre elever. Det vill säga att de skolor som i det här systemet bär systemets nödvändiga kostnader för anpassning, det tenderar att vara de här frånvaroskolorna. Och det tenderar i sin tur att vara skolor där vi har väldigt många utsatta elever. Så det är kanske inte en riktigt optimal finansieringsmodell som vi har kommit på där, åtminstone inte om syftet är att försöka ha mycket resurser till sociala åtgärder på utsatta skolor. Så det här är då en sak. En annan sak som jag då gärna vill ta upp, det är behörighetskraven till gymnasiet. I Sverige har vi är absolut inte de enda landet som har det, men vi är ganska hårda med det i Sverige. Att vi har skarpa gränser för inträde till de nationella programmen i gymnasiet. De här reglerna de fanns inte riktigt på det relativa betygens tid. Sen skärptes de när vi gör på det målstyrda betyg i med gymnasiereformen 1994 och skärptes ytterligare med gymnasiereformen 2011. Och idag är det så att mellan 15% och 20% av alla elever går ut grundskolan utan att vara behöriga till något nationellt program. Och de hamnar på individuella program varifrån man ofta inte kommer vidare. Det verkar enligt den forskning som finns som att det här har väldigt destruktiva effekter för eleverna att inte komma in på de här programmen. Det finns en svensk studie som finner att det här ökar inflödet kraftigt, fördubblar inflödet i aktivitetsersättningen för unga.
Det finns en finsk studie som visar att en motsvarande gräns att det fördubblar risken för unga pojkar att hamna i kriminalitet, och det verkar vara en permanent effekt. Det vill säga att vi har en kraftig ökning av kriminaliteten bland de som precis inte kommer in, de som precis inte blir behöriga i förhållande till de som precis blir behöriga. Ja, så där har vi ju satt oss i en viss problem, och framförallt om man ser den här bilden. Det här är en bild över skolresultat utifrån PISA för Sverige, övriga Norden och övriga Europa. Och då finns den, nu har jag ritat in en fiktiv godkänd gräns, det vill säga studieresultat tenderar att vara normalfördelade. Sätter vi en ribba så kommer det vara, beroende på hur högt vi sätter den här ribban, så kommer det vara ett visst antal elever som inte kommer in på nästa nivå. Och i Sverige har vi då bestämt att den här ribban ska ligga mellan 15-20% av alla elever. Och det är ju då onekligen ett problem. Vad ska bli av de här eleverna? Så då kan man säga att de här eleverna borde inte vara lågpresterande. Skolorna borde vara så bra så att de här inte fanns. Och kan man säga att Sverige utmärker sig inte negativt vad gäller andelen lågpresterade elever. De är ungefär vad man skulle förvänta sig om man tittar på jämförbara länder. Det finns ingenting unikt dåligt med den svenska skolan i det här avseendet. Så då kan man säga att höja resultaten så pass mycket så att den här gruppen liksom försvinner. Det skulle krävas att Sverige blev liksom, ja, inte ens i Singapore lyckas man med det, och de är ett av de mest högpresterande länderna. Den här gruppen lever kommer att finnas, så frågan är hur vi hanterar dem. Så ett sätt att hantera dem är att sänka gränsen, såklart, och det finns det många som förespråkar det, men de här lågpresterande eleverna är då, de kommer att finnas, de kommer att fortsätta att finnas, och det här är då ofta utsatt till relaterat till social bakgrund och olika typer av utsatthet. Det finns naturligtvis massa individuell variation här också. Men det finns alltså ingen rimlig förutsättning att vi kan komma åt det här problemet genom att göra skolan bättre. Den som säger det vet ingenting om hur mycket man kan eller inte kan förbättra skolresultat. Så den vägen, ska jag säga, är körd. Och den har varit körd ända från början, vilket man visste om när man införde det här systemet. Men ändå så kvarstår det. Det kan jag tycka är ett litet problem. Och då kan man ställa sig frågan, och den som jag bollar vidare till mina övriga paneldeltagare och sådär. Hur tänker man egentligen till den här gruppen? Finns det någonting vi kan göra för att hjälpa den här gruppen? Så där vi har höjt inträde, för vilken vi har höjt inträdesgruppen till gymnasiet parallellt med att arbetsmarknadens krav på utbildningsnivå har skärpts. Så, och som nationalekonom kan jag då inte göra annat än att förundras över att vi har ett arbetsliv som i väldigt hög grad bygger på att man specialiserar sig efter sina relativa styrkor. Man gör det man är förhållandevis bra på, det så arbetslivet fungerar. Medan vi i skolan då har bestämt oss för att spärra vägen till att faktiskt bli bra på någonting genom att sätta gränser utifrån våra absoluta svagheter. Jag kan säga att det är lite av en diskrepans mellan hur ekonomin fungerar och hur skolväsendet bedömer förmågor. Tack! Tack! Tack Jonas. Jag måste bara fråga dig, jag inledde med att säga att du har jobbat väldigt länge med de här frågorna och varit ute i debatten i 10 år och pratat om att skolan det är liksom ökande segregation och sämre resultat. Bristande styr. Sämre resultat vet jag inte. Nej, men om vi tar de parametrarna, ökande segregation och bristande organisation. Har det blivit bättre eller sämre på de här 10 åren? Ja, det har inte hänt särskilt mycket. Nej. Nej, kan man säga. Regelverken ser ungefär likadana ut som de har gjort hela tiden. Så det har inte hänt särskilt mycket. Vad som har hänt är vi hade ju den stora flyktingvågen. Det påverkade liksom skolorna ganska dramatiskt. Det verkade också som att de hanterade relativt väl. Påverkade också segregation och sånt där tillfälligt i alla fall. Så det är sådana chocker. Men vad gäller själva systemet så ser det ut ungefär som det har gjort hela tiden sen jag började prata om de här frågorna för 15 år sedan. Mm. Men du fortsätter att prata om dem. Ja, det är kul. Ja. Du ska få sällskap. Panelen, välkommen upp. Ni vet vilka ni är. Så ska jag presentera innan ni har kommit upp. Ja. Då har vi Magnus Jägerskog, generalsekreterare BRIS närmast mig här, och så har vi Nadim Ghazale som är verksamhetschef för nattvandring.nu,
Och ni får komma hit. Alla ska stå vid de här borden. Vi ska ha det trångt och mysigt här. Jag tror att det blir bäst så av kameratekniska skäl, om inte annat. Och för att det är mysigt. Nadim Ghazali, tidigare polis. Mm. 17 år. Mm. Nu verksamhetschef då för nattvandring.nu. Varför valde du att sluta inom polisen? Oj, den lätta frågan. Ja. Efter 17 år och 40 fyllda levnadsår så hade jag en liten 40-årskris. Ja. Och kände, ska jag göra någonting annat i livet så kanske det är nu. Men det riktiga svaret är också att jag efter 17 år specialiserade mig på brottsprevention. Och insåg att polisens roll i det brottspreventiva är ganska marginell. Och dessutom jobbade jag som kommunpolis senaste åren och kände att utan ett starkt civilsamhälle, utan en stark kommun, utan ett starkt samhällsgemenskap, tillit, sjukvård, skola, ja, då kommer inflödet till polisen bara fortsätta. Och jag fick chansen att jobba i civilsamhället och tänkte att ja, jag kanske kan göra en viss påverkan här. Mm. Så att jag tänkte jag hoppar och lär mig simma in i vatten. Mm. Hur går det med simmandet då? Det går bra. Det är ganska mycket jobb, men det är härligt. Mm. Då ska vi gå över till Magnus, generalsekreterare för BRIS. Er årsrapport, ni kommer med en sån varje år. Vad var det som utmärkte den i år? Nej, men dels så ser vi en trend med en tappande tro på framtiden, en bristande framtidstro hos allt fler. Och det går som en röd tråd genom de tusentals och åter tusentals samtal som vi har med barn. Sen gjorde vi 3 stycken djupdykningar i år, och det är nästan som att skoldelen som var en av dem stämmer väldigt väl överens med det som också Jonas beskrev. Skolan är ett otroligt vanligt kontaktområde bland barn och unga. Många upplever en väldigt stor frustration, väldigt stor stress kopplat till skolan. Och när vi skriver våra rapporter så sammanställer vi också forskningsläget. Och vi har tittat mycket på införandet av F-betyget till exempel. Vilken effekt fick det eller inte fick? Att vi har 15% som inte erhåller en grundskoleexamen helt enkelt, går ut med godkända betyg. Så här går vi fram med en tydlig rekommendation. Det här måste man ju utvärdera, för man har faktiskt aldrig gjort det. Man inför det här och det har fått katastrofala följder, anser vi. Om vi tittar på Europa så är det genomsnitt 4-5% som inte klarar skolan. Mm. Trots att resultaten som vi också sett här redovisats är genomsnittliga bland barn och unga i Sverige. Mm. Vi återkommer till skolan. Något annat? Nej, men något annat. Gängkriminalitet vi tittat mycket på. Självskada, psykisk ohälsa har dykt in mycket också. Mm. Och Jenny Svärd, socialdirektör Huddinge kommun. Ja. Du, nästa år så ska den nya socialtjänstlagen träda i kraft med krav på tidiga insatser och förebyggande perspektiv. Och det ska vara evidensbaserade beslut. Kan man säga att ni redan har tjuvstartat lite där? Jag tycker att man kan säga att vi inte bara tjuvstartat, att vi har kommit väldigt, väldigt långt i Huddinge kommun. Det började ungefär för 4 år sedan snart. Jag har bara varit på plats 1 år som socialdirektör, så jag tycker fortfarande att jag kan vara lite objektiv. Och vi har kommit otroligt långt i de förebyggande insatserna. Vi har familjecentraler, vi har föräldrarådgivare, vi har närvaroteam för att personer går till skolan och jobbar oerhört mycket i det förebyggande arbetet. Mm. Men det jag också vill lägga till, det var en politisk satsning. Vi fick ju pengar för det här, för det kostar att ställa om. När vi ska befinna oss tidigt, där barn och ungdomar behöver det, så kan vi inte direkt dra ner på socialsekreterare som ska utreda. Men vi har börjat kunna se effekter nu av att vi har färre utredningar, färre aktualiseringar och vi möter personer där de behöver bli mötta. Mm. Du var inne på skolan där. Någonting annat som ni som inte ni som lyssnade, som ni tänkte på när ni lyssnade på Jonas och Anna, deras anföranden? Ja, väldigt mycket. 2 otroligt kloka talare och jag är glad att jag står i en panel och pratar efter dem. Jag känner spontant och väldigt tydligt så här. Lyssnar man på Anna, lyssnar man på Jonas, så behövs inte sådana som jag. Då behövs poliser i mycket mindre utsträckning, sådana som jobbar med trygghetsfrågor. Funkar detta, då har vi väldigt, väldigt mycket mindre som spiller över. Det som är extremt frustrerande. Det är att alla som är kunniga på de här specialområdena säger samma sak. Vi är överens om det här. Ändå så står vi och stampar vatten. Det är rapport efter rapport, det forskas och det händer så jättemycket på det kunskapsbaserade området. Men i handlingskraft där ute. Hur många familjecentraler har vi?
Ja. Är de differentierade? Det är de absolut inte. Det finns en enorm stor skillnad i målgrupp. De är inte anpassade efter behov som Anna pratade om. Skolsystem. Alltså, det här bygger bara segregation. Vi förändrar ingenting på strukturell nivå. Det enda vi gör är att vi öser lite vatten här och var. Vi vet vad som funkar, men vi gör det inte. Det är en frustration som jag har känt väldigt, väldigt lång tid. Och det blir väl ännu tydligare nu när jag lyssnar på dem. Mm. Magnus? Nej, men det blir ett litet eko här, men jag får verkligen instämma. Nej, men om vi tar skolan specifikt, det går att ändra betygssystemet. Det går att ta bort F-betyget och det skulle bli bättre för individen. Det skulle bli bättre för samhället. Så det kan man göra. Och direkt så skulle vi då kanske ligga på 4-5% eller något sånt där som inte klarar skolan. Och vad som Europa är i genomsnitt. Det som det skulle innebära, det är att många fler kommer gå ut grundskolan, raka i ryggen. Inte blivit utstämplade från ett system som har sagt till dem du har misslyckats. För det får katastrofala följder. Det har en väldigt nära koppling till framtidstron. Det har också koppling, som också visades i studier här, till utanförskap, gängkriminalitet. Sen skulle jag vilja säga någonting också kopplat till att det diskuteras ju väldigt mycket om utanförskap och utanförskapsområden. Och sen finns det lite versioner av särskilt utsatta områden och så vidare. Det här är egentligen ett skitdåligt begrepp och det är ett felaktigt begrepp. När vi pratar om det som är, eller sägs vara utanförskapsområden, det är i realiteten eftersatta områden. Områden som man har låtit, så att säga, drabbas negativt. Där man har dragit bort myndigheter, där man har flyttat ut sociala funktioner, där man inte har investerat, där man har genom införandet av fria skolval och så vidare drivit fram en segregation. Och det är de här delarna som egentligen är realiteten. Och jag kan också tycka, jag håller verkligen med det som Nadim säger, om vi tittar på gängkriminalitet specifikt och de lösningarna som politiken går fram med som man vill se, där man lyfter fram att vi ska sänka straffmyndighetsåldern, vi ska inrätta ungdomsfängelser, vi ska ta fram visitationszoner. Inget av det där kommer lösa en problematik som är uppbyggd under 30 års tid genom att man strukturellt har eftersatt områden. Och då kan man ju bli lite sådär på ett sätt matt och kunna känna att så här, det finns inte evidens för att det, till exempel visitationszoner har någon effekt. Däremot så vet vi att grundläggande investeringar i välfärd, skola, socialtjänst har effekt. Men det är inte där vi idag ser investeringarna. Mm. Jenny, vad tog du fasta på när du lyssnade? Nej, men jag tycker det här är ju musik, allt som ni säger. Det jag tänker är att vi vet vad som funkar. Vi vet att en lyckad skolgång är oerhört viktigt. Vi vet att trygga familjeförhållanden är oerhört viktigt. Och vi vet att en meningsfull fritid är viktigt. Och vi måste jobba efter de här parametrarna. Det är helt avgörande. Sen är det en oerhörd utmaning i Sverige idag, både inom regioner och kommuner, med ekonomin. Detta vill jag ändå belysa. SKR räknar med att man skulle behöva höja skatten med 14 kronor fram till 2035 om vi ska ha bibehållen välfärd. Vi måste jobba på ett annat sätt. Det är också en ekonomisk fråga för att vi ska kunna ha en vettig välfärd kvar i framtiden. Mm, och vad menar du då med att jobba på ett annat sätt? Då menar jag precis det vi gör i Huddinge. Vi ställer upp. Det är billigare att komma in tidigt. Vad kostar inte en SIS-plats? Det kostar flera tusen kronor. När vi når de här barnen och ungdomarna och deras föräldrar tidigt, då är det också en ekonomisk vinst. Jag måste förlåta Anna, men det här med ekonomi, jag har all respekt för det förstås. Men det verkar ju inte finnas någon botten på ekonomin när det gäller antal fängelseplatser, när det gäller antal de här repressiva åtgärderna som också behövs, ska jag bara säga. När man tittar bara på slutprodukten och ser vad det kostar, så är det ingen som höjer på ögonbrynen. Men så fort du säger att vi behöver två resurslärare till i den här skolan för att vi har jättemånga problematiska barn. Nej, det kostar jättemycket pengar. All respekt för ekonomi, men en 15-årig kriminell bana kostar 23 miljoner kronor. Siffror från Fryshuset. 23 miljoner, det var vad en skola i Borås där jag har jobbat i många år renoverades för efter vi hade grova problem med att kriminella gömde vapen inne på skolan. 23 miljoner kronor, man renoverade skolan, man satte dit lås, man anställde 3-4 fritidsledare extra som fanns där som rastvakter. Helt plötsligt var på 3-4 år var problemen borta. Vad gjorde man då? Då tog man bort dem. För att det kostar pengar. Men man sparade väldigt mycket pengar. Anna, du var ju inne på det gäller att börja i tid. När är det för sent då? Ja, men dels vill jag bara säga att i de här hälsoekonomiska kalkylerna så är den faktorn som ger liksom den största vinsten för framtiden är om insatserna lyckas öka
chansen för barnet att klara skolan. Ja. De här, ja. Så att det är liksom den faktorn. Men de här insatserna går på beteendeproblem och på andra saker. Men faktorn som ger besparingen är precis det där. Och sen undrar jag, jag som är socialmedicinare och sysslar väldigt mycket med ojämlikhet i hälsa. Jag skulle vilja se hur det fördelar sig. Och det var du lite inne på, Jonas, att de här 15% då som inte klarar skolan, hur stor andel av dem kommer från socioekonomiskt utsatta hushåll jämfört med de som... För att det, och då har vi liksom redan inte gett de här barn och unga en chans att lyckas långsiktigt i livet. Men vad var din fråga? Min fråga var väl egentligen när det är för sent, så att säga. Men, ja, nej, men alltså, jag är ju sån här, glaset är halvfullt. Mm. Så att, jag tycker förstås alltid att det finns hopp. Och man kan alltid i mötet med människor faktiskt, det kan ju ske mirakel. Men om du frågar mig på systemnivå, så den här liksom investeringskurvan, det är liksom vi ska satsa allt vi har fram till och med liksom, skolan. Och sen så ska vi förstås hjälpa dem som behöver det. Men vill vi ha ut mest pang för pengarna, då är det i magen. Mm. Sen och ja, fram till liksom, egentligen, ja, kanske mellanstadiet i rena pengar. Jonas, ni har inte tittat på hur många som är från socioekonomiska... Nej, men det är en väldigt stor majoritet. Alltså, ja. Jag har inte siffrorna i huvudet, men det beror ut på exakt hur man definierar. Men det är klart att det är en väldigt stor majoritet. Mm. Magnus? Nej, men jag tycker, alltså, kopplat till det Anna sa med tidiga insatser som hon också visade i grafen, så är det ju där vi behöver sitta in i insatserna. Och det här kan jag tycka är lite fascinerande när man lyssnar på politiken, så är ju tidiga insatser, det är någon slags mantra som alla säger. Mm. Men när man i realiteten börjar dyka in i det här och frågar sig, vad menar man med tidiga insatser då? Mm. När brukar de realiteten komma? Vi gjorde en studie på det här i en rapport. Och då såg vi att i regel så inträffar ju det, eller sätts de resurserna in när skolgången börjar bli problematisk, när unga börjar uppvisa det man kallar normbrytande beteende. Det är oftast någon gång 10-12 års åldern. Och det här är ju alldeles för sent. Och det här tycker jag också, så här, det finns en paradox i det här. Trots att vi vet behovet av tidiga insatser och effekterna av det, så ser vi inte att faktiskt kraftfulla resurser tillförs för just tidiga insatser. Mm. Kopplat till förskolan, kopplat till BVC, MVC och så vidare. Och det här tycker jag är... Jag skulle vilja se en lite mer stringent diskussion utifrån politikens sida. Vad menar vi med tidiga insatser? Hur säkerställer vi faktiska resurser som blir tidigare än vad de är idag? Mm. Och det där saknas. Det finns inte en sån diskussion. Nej, och Nadim, du tycker att det saknas verkstad, men du är ute i verkstaden, så att säga. Vad gör ni där för nytta? I min nuvarande roll som chef för nattvandring.nu, det vi gör, det mobiliserar, utbildar och organiserar vuxna i de offentliga rummen. Och det vi vet är ju, och det är brottsprevention lektion 1A, det är att närvarande vuxna anses vara en brottsdämpande och trygghetsskapande effekt. Så över hela Sverige så har jag grupper som är anslutna som nattvandrar, dagvandrar, cykelvandrar, kvälls... Alltså de finns i de offentliga rummen. De gör inte mycket. Med sin blotta existens så spelar närvarande vuxna en roll. Och här vill jag bara skicka med till alla som lyssnar. Man behöver inte vara nattvandrare. Man kan vara närvarande vuxen. Bara att ni befinner er inne på ett café och dricker en kaffe, så minskar ni risken för att det kaféet kommer bli rånat. Ni spelar en brottsförebyggande roll bara genom blotta närvaro. Det vi gör i min organisation, det är att vi utbildar, vi försäkrar och vi tillhandahåller till olika kommuner på olika platser. Så det är det vi gör. Vi har en brottsdämpande, brottsförebyggande effekt. Men också de nattvandrarna som också har en social förmåga, som har ett socialt intresse, de söker upp och bygger relationer, för de jobbar i lokalsamhället. Det är ju vuxna ifrån lokalsamhället. Det bidrar också till en ökad psykosocial hälsa. En psykosocial hälsa som är på dekis när det gäller barn och unga. Oavsett vad socialministern sa, så är behovet väldigt, väldigt stort av barn som mår dåligt. Vad finns det att ta till som är mycket, mycket enklare än att gå till BUP? Tramadol, narkotika, hasch. Helt plötsligt röker du, ångestdämpande, helt plötsligt är du fast, du börjar langa, helt plötsligt är du gängkriminell. Det går 1, 2, 3 och det kan gå på mindre än ett år. Och i grund och botten så handlar missbruk om att man mår dåligt. Det är därför man mycket enklare fastnar i det. Mm. Så att våran blotta närvaro minskar de här sakerna, risken för de här sakerna. Mm. Och du beskrev hälsovården som någon slags Titanic-historia. Ja, och det står jag för. Ja, okay. Det står jag för. Ja. Jag har jobbat mycket med dem i många år. Det funkar inte. Då har den sjunkit. Vi får dra upp det där skeppet och göra någonting bättre då, helt enkelt, av det. Jenny, ni jobbar ju, om vi tar lite positiva exempel, som det här ju är ett exempel på. Ni jobbar med, ja, du kan beskriva lite där, med särskilda preventionssamordnare. Precis. Vi har ju ett
ett väldigt bra preventionsarbete där vi jobbar ihop brett över kommunen. Det är helt förankrat med alla förvaltningar och våra bostadsbolag. Socialförvaltningen har lead på den här frågan och vi jobbar och har styrgrupper, träffas väldigt tätt på olika nivåer ihop med skola, förskola, gymnasie och kultur och fritid, vilket gör att vi kan sätta in insatser väldigt snabbt. Mm. När det var den här våldsvågen i höstas som blev väldigt uppmärksammad nationellt, då kunde vi tillsammans träffas och se vad behöver vi göra precis nu. Och utan samverkan så går det inte. Det är flera som har sagt det här idag, men så är det. Mm. På temat samverkan, någon som vill koppla på där? Ja, men lite grann investeras det i tidiga insatser, till exempel de här statsbidragen kring hembesöksprogram och föräldraskapsstöd. Men jag tror att man skulle behöva ställa motkrav. Istället för att bara liksom skicka ut pengar så skulle man behöva säga okej, vi behöver mötas upp med samverkansstrukturer. Därför att vi vet så väl, när vi tittar på hur det har gått för de här olika typer av statsbidrag och också inom, inte minst inom psykisk hälsaområdet. Om man inte, ja, dels hör med verksamheten vad behoven finns, men också se till att ni måste ha en struktur som kan ta emot det här, så kommer det liksom bara rinna ut i sanden, utan man måste ställa de kraven. Har ni en fungerande familjecentral eller liksom samverkansstrukturer, jag menar, då finns det en chans att det här faktiskt kan ta skruv. Och det är ju liksom verkligen en lokal politisk fråga, att politikerna behöver bestämma sig för att så här jobbar vi här. För att annars är det enskilda kommuntjänstemän som försöker prioritera i sin ekonomi. Och vad är det som stryker på foten först? Jo, det är ju prevention. Ja, nej, vi har inte råd med den här öppna förskolan. Eller varför ska min personal gå till din verksamhet? Och liksom, vad blir mina pinnar av? Och så är det kört. Mm. Nadim? Ja, samverkan är ofta ett ord som både bespottat och överdrivet hyllat. Det är någonting som när det väl fungerar väldigt, väldigt bra så fungerar det bra. Det finns bara problem för samverkan och det är olika byråkratiska hinder som har varit ett jättestort problem när man jobbar till exempel med socialtjänster eller med skolan där man inte kunde kommunicera öppet. Man behövde hela tiden ha godkännande och en förälder som inte var kapabel, villig eller intresserad kunde sätta väldigt mycket käppar i hjulet för sitt barns bästa. Utan det jag gjorde när vi jobbade som polis med brottsprevention, det var att när vi fick in i snitt i Borås, en mellanstor svensk stad, 2 barn i veckan, så vi kallade det för barn i riskzon. Vi skrev upp de här barnens namn på en tavla och så listade vi antalet riskfaktorer på den vänstra stapeln och antalet skyddsfaktorer eller friskfaktorer på den vänstra stapeln. Och jag hade aldrig någonsin i mitt egna, någonsin under polislivet haft ett barn med fler skyddsfaktorer än riskfaktorer på stapeln. Då kan det allt vara problematik i skolan, utåtagerande beteende, närhet till narkotika, droger, de klassiska riskfaktorerna. Förutom man pratar med människor som jag, som har kommit till Sverige, som har växt upp under sådana här förhållanden, men där vi faktiskt, och jag säger vi, för vi är väldigt, väldigt många av den absoluta majoriteten av oss som har kommit till Sverige, vi har haft fler i den högra stapeln, skyddsfaktorer än friskfaktorer. Så där är nyckeln till de här sakerna. Och vad är det? Jo, det är föräldraskap, det är skola, det är meningsfull fritid, det är en någorlunda god moralisk kompass, det är goda förebilder runt omkring. De här delarna existerar i vårt samhälle. Problemet är att uppsjön av barn som växer upp med väldigt många riskfaktorer är så många idag att samhället absolut inte räcker till. Alltså, det finns en otrolig skillnad i tillgång och efterfrågan och det är grundproblemet. Och det är det här jag pratar om, vi pratar om struktur. Vill vi förändra någonting på riktigt så måste vi förändra det på strukturell nivå. Bostadspolitik, skolpolitik och allt det hela det paketet som kommer med den vänstra stapeln som skapar riskfaktorer. Mm. Vill du komplettera? Ja, men jättekort, jag tycker utifrån den situationen vi befinner oss i med gängkriminalitet och så vidare så har det uppstått också diskussioner på ett mycket mer konkret sätt mellan civilsamhälle och offentliga kring samverkan, för man inser att man måste. Så det finns någonting, tycker jag, positivt i rörelse just nu. Sen tycker jag en aspekt av det här, att om man ska titta på förebyggande arbete och mer samverkan på riktigt genomgående från socialtjänstens sida, så måste vi ha ett skakrav i socialtjänstlagen den kommande om förebyggande arbete, för annars kommer det här hända. Exakt. Jag skulle också vilja se att det som drivs med framgång i projektform idag, skolsociala team inne på skolor från socialtjänsten och med socialpedagoger, det borde vara en permanenta satsningar som man gör genomgående. Det här sker sporadiskt i projektperioder som sen tar slut. För det som de där typerna av insatserna öppnar för,
det är att man får ner låg tröskel. Man sänker tröskeln till socialtjänsten och man kan nå med frivilliga insatser till familjer och föräldrar och barn på ett helt annat sätt. Och det här, jag tycker det är tragiskt att man inte fokuserar på det och istället gaggar sig fast från den nationella politikens sida om att vilja titta på sänkt straffmyndighetsålder som man har testat i Danmark och sen så ändrade tillbaka. För man såg att det fick negativ effekt. I Sverige så är vi jätteduktiga på att prata, eller politiken är det, om danska straff på svenska brott. Men de snackar aldrig om danskt förebyggande arbete som är mycket mer genomgripande men så mycket viktigare och som alla är överens om i Danmark är det som har gjort skillnad. Alltså det, jag tycker det finns en diskrepans mellan en form av popularitets- eller populism, slogans från politikens sida och det som finns evidens för funkar. Mm. Ge henne en mix, han kan släppa den, snälla. Ja. Bra. Ja, just det. Nadim, du var lite trött på forskning här inledningsvis, men jag tänkte du kan ta en liten paus nu för vi ska prata om det en liten stund, tänkte jag. Nej, jag är inte trött på forskning. Jag älskar forskning. Ja. Och forskning är det som har gett oss den här kunskapen. Det jag saknar är att vi handlar inte tillräckligt mycket. Det är det. Mm. Men bara med den nya kommunala lagen, nu ska alla kommuner skriva varsin åtgärdsplan som de har ägnat ett år åt. De här åtgärdsplanerna har funnits i 5 år, polisen har skrivit den varannat år. Mm. Vi behöver inte skriva det på nytt. Jobba! Ja, ut och jobba bara. Ja, Jonas, du har ju forskat länge. Till exempel 2020 så var det likvärdighetsutredningen som föreslog åtgärder då för att minska skolsegregationen. Hur går det med de här sakerna som du och dina kollegor forskar fram? Nej, det går inte. Jag tror att man får nog räkna med att vi kommer att fortsätta ha en minst lika segregerad både skolmarknad och bostadsmarknad som vi har idag. Jag tror inte att det är en politiskt framkomlig värld. Det verkar inte så. Utan det finns inget intresse. Därför att ska man göra någonting åt det, ska man bryta. Därför att det finns så starka sociala krafter som verkar för ökad segregation i vårt dagliga beteende. Och ska man bryta det så krävs det väldigt kraftfulla politiska åtgärder. Och jag tror inte att det finns någon som helst intresse för att vidta den typen av åtgärder som skulle behövas för att kunna bryta de här mönstren. Mm. Rent boende och skolsocialt. Och alltså så får man helt enkelt laga efter läge. Det vill säga att se till så att de system som fungerar runt om, det vill säga finansieringssystemet, eventuellt godkänt gräns och liknande, att de fungerar så bra som möjligt. Och där kan man ställa sig en fråga hur mycket ska ligga på skolan? Ja, då kan man ju säga att det kan ju vara bättre kanske att lägga mer på socialtjänst och liknande. Det är verkligen inte några frågor som jag särskilt kunnig i, men vad som ligger på vad. Men att lägga väldigt mycket av skolans finansiering, att de här åtgärdsfinansieringen på själva skolan, men för dagens system så innebär det att systemet läcker väldigt mycket, därför att man måste kompensera alla andra aktörer som eventuellt gör, eventuellt inte gör de här åtgärderna. Mm. Så jag tror att man kanske måste vara lite mer kreativ och mindre utopisk kring vad man kan göra kring det här, för jag tror att vi kommer att leva ungefär med det här systemet som vi har i de här ramarna. Och andra frågor än skolfrågor då? Någon som vill ta den bollen när det gäller forskning? För det är ju temat för idag. Ja, Anna räcker pekfingret där. Ja, precis. Därför att vi har precis påbörjat ett fortifinansierat projekt där vi ska, apropå tidiga insatser, titta på förskolan. Därför att idag har vi inga data på om när barnen kommer från förskolan och ska komma in till skolan, hur skolförberedda de är. Och det finns ju ganska starka misstankar om att det redan finns en förskolesegregation. Så att det är ännu mindre chans för de här skolorna att liksom kompensera. Så att vi håller på att utveckla en metod för att titta på vad förskolan levererar och hur man direkt kan ge feedback till verksamheterna för att faktiskt jobba. Titta, se hur så stor andel av era barn har utvecklas inte som förväntat för åldern när det gäller språk eller när det gäller olika beteenden och sånt. Och knyta det till läroplanen och hjälpa dem att jobba med det, för att vi måste in så tidigt. Och om vi menar någonting med samhällets kompensatoriska insatser så är det där vi ska vara, och förstås samma gäller BVC. Mm. Nu kan du vakna, Nadim. Nu ska vi få frågor från publiken, tror jag. Just det, så många frågor som har kommit in. Ja. Vissa av dem har ställts till en specifik person i panelen här.
Jag börjar med en fråga till Anna. Vilka regioner är det som har lyckats med familjecentraler? Och vad kan vi lära av dem? Kan man tro att det sitter någon här från dag som vill höra sitt namn? Det är Region Jönköping i vanlig ordning och så är det Kronoberg. Och båda har liksom verkligen gjort det till sin policy att ha gemensam ledningsstruktur och där man har sagt att BVC det sker på familjecentral. Och Kronoberg har ju en alldeles särskild modell som heter Kronobarn som liksom går ut på samverkan. Så grattis till er. Kul för omnämnandet. Och ja, förutom att de är mindre regioner så är de också väl visionära kan jag tänka mig. Och tror jag verkligen bestämt sig för att ha en politisk enighet kring det här och driva det på ledningsnivå. Tack. Så en fråga till Jonas. Hur skulle skolan finansieras och organiseras om du fick önska? Skulle skolpengen och det fria skolvalet tas bort om du fick bestämma? Ja, nu, jag tittar lite på klockan här, Jonas. Du får 20 sekunder. Nej, jag skulle inte ta bort det fria skolvalet, men jag skulle göra om det på vissa sätt. Jag skulle till exempel se till att alla önskade skola samtidigt och att man hade urvalsgrunder som inte baserade på hur pass snabbfotade ens föräldrar var och liknande saker. Jag skulle antagligen också införa någon typ av kvoter. Med det sagt så tror jag inte att det här skulle spela någon enormt stor roll. Därför att det är väldigt starka krafter som säger att lika väljer lika. Det vill säga det ligger liksom i valets natur att det här gör det segregationen. Men jag tror inte att det skulle vara liksom, jag tror inte att det skulle gå för något jag hör för att kunna liksom säga att när ingen ska få välja skola och vi ska placera ut människor helt efter så blandade skolor som möjligt. Jag tror inte det skulle gå. Man kan göra lite på marginalen där. Finansiering är en klurig fråga, men på sätt och vis. Men jag tycker att idén om en nationell skolpeng till friskolorna skulle vara bra. Därför att då skulle man frikoppla den kommunala finansieringen av resurssättning av sina skolor från behovet att ha en modell som även passar friskolorna. Därför att väldigt många av de här skolorna som vi pratar om, det är kommunala skolor och de skulle må bra av en stabilare finansiering som inte varierar med elevunderlag på det här sättet. Men i och med att man gärna vill ha då en modell som är rättssäker och transparent och liknande som passar både för kommuner och friskolorna. Så därför att om man inte har det så tenderar då friskolorna att dra in inför förvaltningsdomstolen och så blir det rättsprocesser och det blir väldigt komplicerat. Det är så bättre att helt, det tycker jag, slå ett skott mellan finansieringen av friskolorna och finansieringen av de kommunala skolorna som skulle möjliggöra en stabilare finansiering av den kommunala verksamheten. Mm. Och där har det gått 20 sekunder. Nästa fråga. Tack. Vi går vidare till Jenny. Ja. Hur gör ni barn och unga delaktiga i utvecklingsarbetet? Det är en väldigt, väldigt bra fråga. Jag vet faktiskt inte exakt hur vi gör. Men jag tänker att det är ju viktigt. Vi har ju brukarundersökningar. Nu vet jag inte exakt hur det ser ut på barn- och ungdomssidan. Och jag tycker det är en väldigt bra fråga som man ska ta med mig hem. Jag är helt säker på att det görs en massa saker. Och inte minst i mötet med barn och unga. Mm. Tack. En fråga som går till kanske Anna eller Nadim. Vad säger barn och unga om de insatser som diskuteras här idag? Vad vill de se för förändring eller stöd? Oj. Jag vet inte. Jag tror att de diskussioner som vi diskuterar här, jag tror att de barn och unga jag möter, de bär på en ganska stark känsla av utanförskap, en ganska stark känsla av icke-tillhörighet, en ganska låg framtidstro. Jag säger känsla, för den känslan behöver inte vara sann. Mm. Jag växte själv upp och kände mig väldigt utanför och väldigt annorlunda. När jag tittar tillbaka på mitt liv så vill jag bara be mig själv hålla käften. Jag var inte det, men jag kände mig så och jag agerade så. Så när man växer upp med den känslan, och känslan styr väldigt mycket av våra egna beteenden. Titta bara på frågan om otrygghet och rädsla i samhället idag. Vi känner saker som vi egentligen inte har rätt att känna, men vi känner om vi begränsar vår frihet. Och jag tror att de här barn och ungas känslor behöver vi faktiskt ta på allvar för att det kommer påverka deras väg in i livet att vara en del av samhället eller att vara utanför samhället. Jag brukar kort säga, när jag växte upp så var en jättestor orsak till att jag blev den jag blev, trots alla utmaningar, att jag alltid känt mig välkommen. Landet Sverige, jag har alltid känt mig välkommen. Jag tror inte barn och unga med min bakgrund skulle säga samma sak. Jag kan säga något om
om vad barn och unga säger när vi frågar dem. Men inte de där spädisarna, för de kan inte prata. Alltså, nej, spädisarna. Nej. Ja, de finns, man kan undersöka dem på annat sätt. Okay. Nej, men alltså, om psykisk hälsa. För att det, ibland så hör man att ja, men barn och unga borde förstå att livet är ibland utmanande och sådär. Barn och unga idag har ett så otroligt utvecklat vokabulär. Och då är det liksom, spelar ingen roll om vi går in i klasser som killar som läser fordontekniskt eller naturtjejerna. Därför att de har ett vokabulär och de har en förståelse för att man kan ha lite ångest och så kan man ha ångest. Att det finns svårare och lättare former. Men de pratar om några saker. Ett, så mycket skolstress. Alltså skolan stressar så mycket. Och inte i första hand kanske de som inte klarar det, utan alla andra. Dessutom, så att förutom att slå ut en stor andel så stressar man ihjäl, inte minst tjejerna. Det finns jättesnygga studier på vad som händer när man införde betyg. Och så säger de, jag vill ha hjälp när jag behöver det. Och jag vill inte behöva fundera på vilken dörr jag ska gå in på, utan jag behöver hjälp och jag vill bli tagen på allvar. Och så pratar man om att även kompisarna till de som mår dåligt kan behöva stöd, därför att barn och unga tar så himla mycket ansvar för varandra. Du vet, jag går till dig och säger, jag mår jättedåligt, skär mig, säg inget. Så att vi behöver liksom se barn och unga i sin kontext. Så att har man frågat dem, de kommer att ha så mycket klokt att säga om vad som funkar och inte funkar. Till exempel, hur ska man introducera socialtjänster? Hur ska man prata om dem? Ja, men vad barnen själva ville. Det är helt säkert vad frågan gör en massa. Ja, det tror jag säkert. Till det. Ja, om ni fick säga en enda sak som ni tänker skulle göra skillnad och ni fick säga det här till politikerna, vad skulle ni framföra då? Det är bra, och det tror jag vi tar som en slutpunkt. Vi tar en och en av er. Vad var frågan? En enda sak som gör skillnad. Ja. Jag tar bort F-gränsen. Sänker behörighetskraven till gymnasiet. Jenny? Ja, jag tänker mer långsiktig finansiering. Du pratade om statsbidrag, vi pratade om de här projekten. Det behövs. Och nu med de här kriminalitetsutmaningarna vi har. Man satsar inte på socialtjänsten ekonomiskt. Det behöver man göra. Anna? Investera i relationer. Det är liksom relationer som får oss att må bra och liksom som kan hjälpa oss framåt. Jag vill säga differentierat föräldrastöd. Föräldrar är inte en homogen grupp. De har väldigt stora olika behov, och de behoven måste samhället kunna möta för att kunna stärka deras barn. Skrota F-betyget, tidigare insatser på riktigt. Och sen så finns det något som jag tycker borde vara väldigt självklart. Det är att man gör barnkonsekvensanalyser av de utredningar och förslag som man tillsätter. Det görs inte i en mängd olika utredningar just nu. Och det innebär att man faktiskt går fram med förslag som i många fall är direkt strid och konflikt med barnets mänskliga rättigheter som faktiskt lag. Magnus, Nadim, Anna, Jenny och Jonas, tack så mycket för detta. Tack så mycket. Tack så mycket.